Hej, kommer ni ihåg Flintlock, The Siege of Dawn som utannonserades under 2022 av Ashen Studium, A44 Games? Our world is in chaos. I sommar så släpps det här spelet till PlayStation 5, Xbox Series X och S och PC. Och jag har fått chansen att testa en förhandsversion av det här action-rollspelet. Mitt test startar i byn Kian som ligger i spillror och jag får axla rollen som Nor Vanek som tillsammans med koalitionens armé går till attack mot en jättelik best. Men vad de inte vet är att det här gör så att porten öppnas till dödsriket och universums farligaste monster och gudar släpps lösa i den här världen. Efter det ödesdigra nederlaget så faller vi ner i en fuktig grotta och Nor tror inte sina öron när hon plötsligt hör en rävliknande varelse prata med henne. Men det är inte något vanligt djur, det är Enki, en mindre gud som vill hjälpa henne och försegla porten till dödsriket och stoppa den här förödelsen en gång för alla. Consider me your chance at redemption. För att slåss mot gudar och hemska monster från dödsriket så kan vi bland annat använda oss av stålvapen som till exempel yxor. Och under det här testet så fick jag också möjlighet att prova att använda ett vapen som satte eld på fienderna. Då det här är en Soulslight, alltså inte Souls-like utan Soulslight, så får vi snart rejält med utmaning på den här normala svårighetsgraden som jag spelar på. Men den som vill njuta av storyn kan skruva ner ordentligt och parerar vi motståndarens attack så får vi se en inzoomad sekvens och då får vi också chansen att mata på med slag samtidigt som fienden inte kan göra någon motattack under en kort stund. Pareringarna, de blir också extra viktiga när vi möter fiender med sköld. För då får vi möjlighet att slita bort den här skölden om vi gör en lyckad parering. Dessutom så kan vi använda oss av flintlåsvapen, precis som då titeln skvallrar om. Vilket är perfekt när fienden utför en attack som inte kan pareras. Och det ser vi genom en röd markering på fienden. Men vi kan också välja den säkra vägen och hoppa undan från attacken. Precis i slutet av det här förhandstestet så fick jag också tillgång till ett gevär. Men jag hann endast prova på och skjuta några utsatta måltavlor innan den här testversionen tog slut. Men Enki inkluderas inte bara för berättelsens skull utan vi kan ta oss till platser genom att ta hjälp av Enki helt enkelt. Och vi får också hjälp av den här varelsen i strid. Han kan inte bara förhäxa fienderna utan vi har också en redig specialattack som blir redo när en mätare fyllts till bredden. Och då får vi också en riktig färgfest. Det är en väldigt mörk värld annars, så att den här färgen är väldigt välkomnande. Det är en värld full av ond, bråd död. Vid ett par tillfällen så fick jag även möjlighet att befria en by från underjordens verkliga järngrepp. Och när jag hade besegrat deras chefskrigare, de är givetvis tuffare än de här vanliga fienderna vi möter, så vågar sig människorna tillbaka till det här samhället och jag fick se prov på en riktigt mysig hamnby som jag gick omkring i. Det fanns dock inte jättemycket att göra, i alla fall inte i den här testversionen. Men jag blev belönad med en extra livsdryck som fylls på varje gång vi stannar till och vilar vid lägereldar eller små helgedomar. Här kan vi också uppgradera vapen och använda oss av material för att göra dem bättre. Och vi kan också använda erfarenhetspoäng till ett färdighetsträd så att vi kan förse Nor med förmågor som både stärker anfallet och försvaret. Men vi kan också förbättra de möjligheter som Enki kommer med. Den slutgiltiga versionen kommer också innehålla massor av sidouppdrag och sidospår som kan leda oss till spännande hemligheter.
Och under de här 2 timmarna som jag spenderade med Flintlock, Siege of Dawn, så njöt jag verkligen när det här folket fyllde byn efter att jag befriade dem från det här onda mörkret. Jag tyckte att striderna fungerade väl, även om det har den här lite styltiga kontrollen som vi ofta är vana vid i Souls-like-genren. Men den här blandade arsenalen av stridsfärdigheter gjorde att jag tyckte att det var spännande. Och jag dog givetvis flera gånger. Då tappar man alla intjänade erfarenhetspoäng. Och då får man sen be sig tillbaka till den platsen där man dog för att få tillbaka dem. Dör man innan man tar sig dit, då försvinner de. Men jag ser fram emot när jag kommer få slåss mot de här gudarna, de riktiga bossarna. Förutom den här första bossen som ställde hela spelvärlden då på ända, så fick jag inte testa och köra någon riktig bossfight, för det saknades i den här förhandsversionen. Men jag hoppas att det kommer bli riktigt bra strider mot bossarna i fullversionen. Jag blev riktigt hypad när Flintlock Siege of Dawn visades upp för första gången, och den här nyfikenheten har definitivt spetsats mer när jag har fått spela ungefär 2 timmar av det här äventyret. Och det jag har spelat, det är ju en förhandsversion, så att det här kommer ju finslipas fram till release, och det släpps till PC, PlayStation 5 och Xbox Series X och S någon gång i sommar.